Ja, och där gick Anna över 6 och 7 felfritt in i vattnet med Anna. Hej Anna! Ja, skrik lite extra nu. Bildbullen kan behöva lite push. Ja! Hoppade snyggt igenom lilla vattnet. Hanna Berg fick 06.06 som tid och med ett stopp. Anne-Katrine har kommit till hinder nummer 6 felfritt. Bullen är felfri till och med 17. Ja, Anne-Katrine kommer på och försöker ta sig igenom vattnet. Där gick det bra.